I den här uppgiften så har jag att summan av två stycken tal är 41 och produkten av de här talen är 238. Vilka är talen? Så jag börjar med att skriva ett antagande. Talen är x och y. Så då får jag att x plus y är lika med 41. Och sen får jag att x multiplicerat med y är lika med 238. Så de där två ekvationerna hänger ihop. Sedan så ser jag det att ur den här första ekvationen så kan jag bryta ut vad y är. Så jag gör det. Y är detsamma som 41 minus x. Sådär. Och så sen så ersätter jag y där med 41 minus x. Så då får jag x parentes 41 minus x är lika med 238. Så sedan tar jag och multiplicerar in x så får jag 41x minus x i kvadrat är lika med 238. Sedan så tar jag och adderar x i kvadrat på båda sidor och jag subtraherar 41x på båda sidor. Så då får jag vänsterledet att bli 0 och här får jag 238 adderat med x i kvadrat subtraherat med 41x. Och anledningen till att jag gjorde det var det att jag ville ha x kvadrat positivt och jag ville ha samtliga termer på ena sidan. Så på den andra sidan skulle det inte finnas någonting alls. Så här har jag de här tre termerna och nu närmar jag mig en lösning med pekeformen. Men före jag gör det så brukar jag alltid skriva om de här termerna så att de står i rätt ordning för min hjärna. Och det är att skriva x i kvadrat termen först. Sedan x-termen som då blir 41x. Sedan 238. Och det här ska ju vara lika med 0. Sådär. Nu löser jag med hjälp av PQ-formeln så får jag x är lika med minus 41. Tar och halverar den så får jag 20,5. Och negativ term här blir positivt där så jag får 20,5. Sedan får jag plus minus. Roten ur 20,5 i kvadrat. Sedan ska jag dra bort 238. Och 20,5 i kvadrat minus 238. Och jag tar roten ur det. Det blir 13,5 plus minus 20,5x är lika med. Sådär. Sedan så vet jag att två tal har summan 41 och produkten 238. Så då tar jag och ser vilka värden kan mitt x ha. Och om jag tar 20,5 plus 13,5. Så vad får jag då? Jag får att x1 är lika med 20,5 plus 13,5. Och det blir då 34. Sedan så får jag ett x2-värde 20,5 minus 13,5. Det ger, då ska vi se, 20,5 minus 13,5. Det ger talet 7. Så jag verkar få två stycken lösningar här. Och om x är lika med 34, vad blir då y? Det blev 41 minus x, det blev 34. Nej, förlåt, det blir 7. Det är lika med 7. Och om x är lika med 7 så blir y 41 minus 7 lika med 34. Så här får jag ju samma svar i princip. Om det ena talet är 34 så får jag att det andra talet är 7. Och om det ena talet är 7 så blev det andra 34. Så oavsett vilket x-värde jag har så blir talen likadana. Och det låter väl rimligt. Så svar, talen är 34 och 7.